Idag är det Sverige i kvartsfinal i handbolls-VM för första gången på 16 år. Sverige ställs mot Danmark och nu har vi med oss Sportexpressens Mattias Tengblad från Tyskland. Mattias, hur bra är det svenska laget? Oj, Sverige öppnade ju VM på absolut sämsta tänkbara sätt egentligen med en förlust mot Polen. Absolut inte ett dåligt handbollslag. Men sen har ju Sverige imponerat enormt mycket. Och allt det här kulminerade ju när de slog Norge i gruppfinalen. Och tog hem gruppen. Och därmed fick en lättare lottning i slutspelet. Så att Sverige är riktigt bra i det här mästerskapet. Men vad tänker du då? Ikväll så är det ju då den här stekheta kvartsfinalen. Vad är det som vi måste lära oss från tidigare misstag? Hur ska vi ta hem den här segern? Ja, det blir liksom... Sverige mötte Danmark i två träningslandskamper innan det här mästerskapet. Och vann en och förlorade en. När de vann så hade de ett fantastiskt försvarsspel. Släppte in 17 bollar bara. Och det här försvarsspelet har de lyckats få till stundtals under det här mästerskapet. Men för att vinna ikväll och ta oss vidare till den här historiska semifinalen som det skulle innebära, så krävs det att de verkligen sätter försvarsspelet till 100%. Vem är det som måste kliva fram ikväll då? Ja, det är framförallt målvakten Johanna Bundsen som har storspelat, inte minst mot Slovenien här i åttondelen då hon räddade 19 bollar. Hon blir jätteviktig, precis som lagkaptenen Sabina Jakobsen i försvaret. Annars är det ju Bella Guldén framåt, Sveriges största stjärna, som är affischnamnet och som är nyckeln framåt. 17.30 ikväll alltså, den här mycket spännande matchen. Om du tippar då, vad blir det för resultat ikväll? Jag tror att Sverige vinner den här matchen. De har verkligen imponerat under den här turneringen och visat att de kan slå de absolut bästa lagen. Norge är ju ständiga guldfavoriter i sådana här sammanhang och var ju riktigt skakade efter att ha fått stryket av svenskarna. Jag tror att Sverige vinner den här och går till en semifinal. Vilket är det bästa resultat som ett svenskt handbollslag på damsidan någonsin har presterat? Sverige har aldrig varit i semifinal i VM.